skriv talen som 10 potenser. Jag ska gå igenom först den riktigt matematiska. Sen kan vi göra den som ni brukar göra. Okej. Okay. Ni vet att det är en 1000-del. Det betyder att ni vet att 1000 är ju 10 upphöjt till 3. Men 1000-del är 1 genom 10 upphöjt till 3. Och jag är säker att din lärare har sagt så här att om du har negativ exponent, exakt samma som 1 genom a upphöjt till positiv exponent. Så vi tänker att den här är lika med den nu. Och då kan vi göra så att 10 upphöjt till negativ 3 är lika med 1 genom 10 upphöjt till 3. Det var den matematiska saken. Men i praktiken vi brukar göra så här. Vi flyttar kammatecken 1, 2, 3. Så har vi 10 upphöjt till negativ 3. Varför det? Därför att talet är mindre än 1 men större än 0. Och vi gör likadant med b. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 upphöjt till negativ 6.